Hallå allihopa och välkomna tillbaka. Vi ska göra någonting rätt ball idag. Jag är på väg upp till mannen, myten, mustaschen, min poddkompis Micke Luttmäki. Jag heter inte Sarkan Mäki, tror jag han heter. Skitsamma. Luttmäki Fishing i vart fall ska jag upp och träffa och hänga ut med i dagarna två. Det blir podd, det blir fiske, det blir ja, en massa kul grejer helt enkelt. Så det hoppas att ni vill hänga med på, helt klart. Ja, jag har väl styvt 2,5 timme kvar upp tills vi ska göra någonting. Micke har lurat med mig på något spännande. Jag vet inte riktigt vad det är han har lurat med mig på. Men det visar sig helt enkelt på vattnet. Eller jag kommer fram. Så det får ni haka på. Detta kommer bli kanske en liten vlog-style-video bakom kulisserna på allt kul vi ska hitta på. Vi ska, som sagt, det blir en hel del content, making och så vidare. Men nu tänker jag fokusera på vägen, så syns vi när vi kommer fram. Peace! Teknik sitter det fan kvar. Ja, vet du vad? Jag tror jag hade den där. Nej. Jo. Ja, det kan vara så. Det kan mycket väl vara så. Inte om att du säger så. Åh! Oh. Nej. Jo. Nu kommer han snyggt här. Ja. Man ska behöva gömma sig i sin egen båt. Du kastar ju ditt jädra båt. Då får du skylla själv. Ah, en vass jädda. Kan du dra lite längre in oss eller? Det kan jag. Jag tänker då kan vi fiska hela den jävla kanten. Ja. Ah. Vi måste ju stå där. Åh, oh, nej! Jo! Yes! Yes! Jävlar, man får inte ta det kameran. Vad händer nu då? Ingen har fått bara fucka. Oj, nej. Alltså kolla på den här bärbojen. Nej, men grattis till förlusten. Tack så mycket. Och så har hon lite blod på sig. Men ja, jag tänker så här, jag vill också fånga fisk på min fisk. Ja, vi kör en liten stund till, men jag har vunnit i alla fall. Grattis! Hej då, lille vän. Fiskbump! Fan, vad snyggt. Jag sa att jag hade en som var på pillade. Jo, tack. Jag hörde. Vad har du att säga till din försvar? Här är man ju sämst då. Men någon måste ju också vara sämst. Så är det ju faktiskt. Jag var faktiskt sämst i min förra
utmaning. Asså? Ja. Med? Klasse. Ja, ja, jo. Plocka ihop båten, det var den här dagen. Ladda om inför morgondagen. Ska jag podda lite. Podda lite, styra lite. Men det blir rätt kul, va? Ja. Sjukt rolig dag. Alltså jag måste säga, jag är helt knäckt. Vi har fångat gädda på fluga. Ja. Det var länge sedan. Det var otroligt länge sedan. Vi har bundit flugor. Ja. Vi har fångat abborre. Vi har gått igenom beteslådor. Det har vi gjort. Ja. Vi har kastat nästa. Sjukt jävla kul. Alltså, det är väl ingen skräll att säga att betet för dagen är ju linnettan. Den är bra. Alltså så jävla oavseglar också. Med... Ja, men alltså egentligen, om det hade varit nettan eller ett sån här litet bete överlag. Något litet på en nedskalle. Så jävla coolt. Det är så jävla roligt. Och jag har testat nytt spö. Just det. Sjukt nöjd. Ja. Sjukt nöjd måste jag säga. Väldigt, väldigt nöjd. Riktigt jättigt var det. Ja, alltså jag är... Och drilla fisk på det var nästan det roligaste. Och få känna hur det var att drilla på. För man kan ju tycka liksom att spöna är sköna. Ja. Men... Om man inte tagit fisk på dem så vet man inte. Nej, det ska drillas lite också för att man ska få in feelingen. Men jag hade velat testa det spöet fast med en flätlina på. Men det skulle vi kunna fixa till smån. Jag har en rulle med påspolad flätlina så att det blir bra. Spiderwire 09. Kassa! Nej man. Kul! Men vi tar omtag hem till Micke, styr upp en poddstudio. Käkar lite mat. Så fortsätter den här resan där. Snygg ut medan pedan knappar och knappar. Nu då? Det blir nästan som att åka takbåt. Ja, två kameror som bara stirrar på oss. Skål. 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 Sjukt ändå att vara i snickarboa för första gången. Ja, det är så jäkla mäktigt som det ser ut. Ja, det är mycket större än vad man tror. Ja. Eller? Det är så jävla lite. Ska vi sparka igång det här innan den amerikanska karn kommer hit och hälsar på? Jajamän. Då kör vi ett intro då. Då ska vi se vilket det är. Vintermörkret faller och gösen inte vill. När isen gör att vattnet ligger
minusgrader och rullen full av is. Så ser den ut, en fiskares kris. Då har du fiskeabstinens. Då ger vi dig fiskeabstinens. Vilken tur vi har fiskeabstinens. Ja, hjärtligt välkomna ska ni vara till Snickerboa. Hoppfallare och Snickerboa, hoppfallare. Välkommen hit, Ed. Tack så jättemycket. Första gången i poddens historia vi står tillsammans. Det är helt galet. Det är så lite obehagligt att stå och titta på någon när man pratar. Förut sitter man så här, man är gömd bakom en tv-skärm bara. Ja. Ingen ser mig, ingen ser mig. Men idag har vi Ted uppe på besök i Snickerboa. Jajamän. Och sen så ska vi faktiskt ta hit en annan människa. Våran första gäst. Så det blir våran första podd tillsammans, våran första gäst, stora grejer. Ja, det är mycket som ändå. Idag har varit en riktig content-dag. Från början till slut, det är helt galet. Det känns som liksom, var ska det sluta någonstans? Hur mycket ska vi ta på det? Ja, det blir spännande. Se vad som händer med hela den här helgen. Fast det är inte helg, det är mitt i veckan. Ja, det är helt sjukt. Det är tisdag när vi spelar in detta. Så att det blir ju liksom så här, jag har tagit ledigt från jobbet, vilket är helt galet. Att man bara kan få ta ledigt från jobbet och åka och fiska liksom. Ja. Det behöver du aldrig göra. Nej, men sen får jag alltid jobba på kvällar och nätter. Och så när du drar hem imorgon, då får jag ju ställa mig ner i Snickerboa och gjuta beten. Ja, gjuta beten och bygga hissgrejer. Fan vad kul. Kul. Det är spännande. Ja, verkligen. Hur har din vecka varit, Ted? Hur fasen har den varit? Jo, men det har varit roligt liksom. Vad har jag gjort egentligen? Jag vet inte ens. Du har sågat ner träd? Ja, det har gjort. Just det. Det är därför jag har sån träningsverk nu. Det kommer bli svingrymt. Fan vad gött. Har vi någonting att snacka om nästa vecka också? Ja. Till alla er där ute, fortsätt tagga, gilla, dela allt. Det är så underbart. Asgrymt. Ha det gött allesammans. Samma. Ciao! Ciao! Jag hör. Så jävla jobbigt att den här kommer rakt för. Mitt i... Det låter väldigt bra när den kommer rakt för dig. Ja, men... Jaha, där att du ser det Fredrik. Den korta mannen. Precis. Den ståtliga mannen. Jag har retat så mycket för att du är så kort, men du är inte så jävla. Han är avundsjuk. Ja, eller hur? Eller hur? Det är för att du har så långt skägg. Micke är lite bitter över sitt skägg just på tillfället. Ja, exakt. Men det är bara för att han har en liten båt så får han kompensera med skägget. Sätter du den där? Är det inte så? Så måste det vara. Hur är det väldigt där? Man kan prata på sidan och... Helst rakt fram. Eller hur? Jo, men ja. Man hör ju lite i alla fall. Mm. För om man ser hur kapseln ser ut på den. Mm. Ja, men sen är så, och den är väldigt lite... Här bak hör du ingenting. Rakt framifrån ser den bättre. Ja, men kalas. Då ska jag försöka skärpa mig. Ja, det är ingen fara. Jag har ju försökt lära Micke. Ja. Det har jag inte hört. Nej. Och så får du fan inte hosta och greja. Jo, inte i micken. Är det så att när du behöver så kan du köra en tumme upp för då kan jag muta och sådär. Mm. Så jag bara kommer ihåg vem fan som är sådär. Nu kommer jag inte våga göra någonting. <sen. laughs> Och rör du dig dit och så kommer golvet knadra. Jag vet, jag är lättvikt. Inget tungvikt som dig. Ja, precis. Jag kan gå runt och vikta som helst. Sneaky steg. Det var därför du fick stå där. Sån liten ninja som går fram och tillbaka. Liksom. Stå och prata och sen så kommer jag bort och ta lite bete där någonstans. Ja. Kolla där. Gött då får du ta introt den här gången. Ska jag ta introt? Ja, men jag tänker det. Jag tog det sist. Jag blir så nervös. Han gillar inte det. Vintermörkret faller och gösen inte vill. När isen gör att vattnet ligger still. Minusgrader och rullen full av is. Så ser den ut, en fiskares kris.
Då har du fiskeabstinens. Då ger vi dig fiskeabstinens. Vilken tur vi har fiskeabstinens. Vilken tur vi har fiskeabstinens. Fiskeabstinens. Hallå och välkomna allihopa. Jag blir så jäkla nervös när jag ska köra introt. Men idag har vi vår första gäst med oss. Det är så stort. Ska vi ta och prata lite illa om han innan han får börja prata? Tycker du det? Mannen, myten, ska vi kalla han? Den korta ministern. Mancave Bates har vi tack. På besök. Hej Snickerboa idag. Tack. Vad heter Mancave Bates i förnamn och efternamn då på riktigt? Fredrik Dalarösjö. Hjärtligt välkommen. Tack så jättemycket. Jättekul att få vara här. Stort dock var första gästen. Ja, det tycker jag. Jag är hedrad. Alltså... Det tycker jag. Vi har ju ändå sett att du har lyssnat lite på oss. I ja, snittet. Helt klart. Jo, men alltså, fast från första avsnittet. Ja. Är det så? Helt klart. Ja, det är roligt. Ja, det är skitkul att höra. Vi har ju liksom inte... Vi vet ju inte riktigt. Vi sitter ju bara och kört en massa skit. Ja, men vi har ju kört på distans hela tiden fram tills idag. Ja. Och ja, men vi ser ju alla som delar i sociala medier. Och du är en av dem som flitigt har hjälpt till att dela budskap. Det, och det är viktigt. Det är vi jättetacksamma för. Ja, jag med. Och då, ja, då är det häftigt att kunna bjuda hit dig och ha dig som första gäst. Tack, tack. Det är grymt kul. Vad ska vi prata om idag? Allt möjligt, tänker jag. Men vi lär ju... Det känns ju ändå som att du är en abborrfiskare av... Det är det som du brinner för. Ja, helt klart. Är det inte så? Ja, alltså... Sen är det väl så att man gillar ju att fiska allt som rycker i spöt, liksom. Det spelar ingen roll, liksom. Det har kommit till den nivån att jag uppskattar verkligen all fisk på kroken. Mm. Men abborre, helt klart. Mm. Fan, det känns som en fisk som växer på folk överlag. Är det inte så? Men det har varit så ett par år nu. Alltså, det har ändå... Jag kan väl ändå säga lätt 10 år tillbaka så ändå abborrefiske varit ganska liksom hett. Men sen har det vuxit enormt mycket. Aha. Ja, men alltså bara det... senaste typ 6-7 åren så har det ju exploderat. Ja, det är butiker som specialiserar sig och det, liksom, det tas hem specifika sortiment. Och det, aj, det är men just det, jag tycker det är roligt med all influenser från bassfisket. Just liksom, och att se att faktiskt... Mycket av teknikerna fungerar. Ja, även i Sverige. Så blir det lite mini-bassen. Ja, liksom. Ja, ja, visst är det så. Och det är därför vi har titulerat dig som Mr. America. Ja, den är ja, riktigt bra. Tittar man lite på ditt sortiment så är det ju ganska influerat av den amerikanska bassfiskemarknaden. Ja, eller? Jag tycker det är skitkul. Vi var i USA för jättemånga år sedan på Bass Pro Shops. Jag fick en jättestor kundvagn. Alltså den är typ 2 gånger större än vanliga stora på ICA liksom. Och så fick jag gå runt. Och så var det var bara shoppa. Så att jag hittade ju så sanslöst mycket grejer. Och därefter så var det väldigt liksom... Ja, men man klippte, man tweakade, man liksom moddade om. Och, för det är ju ganska grova grejer för bassfisket. Men sen så går det ner lite mot smallies och alla de här andra varianterna som de har så gott om. Men det finns mycket att hämta till både fiske för, alltså ifrån USA. Ja, men klart. Så är det ju. Late night. Well, let's end up på dig. Vad gör vi då? Rotar runt i Snickerboa, letar efter en låda. Sen ska vi gjuta lite beten. Ja. Och vad är klockan? När är det betesdags? 11:30. Ja. Det är då det händer. Nej, du vet att... När man har fiskat och poddat en hel dag, som ni säkert såg innan, så hade vi Mr. Amerikat på besök i Snickerbo och spelade in podd. Den där låter så himla mycket. Lyssna på den podden, för det var så mycket prat. Och lyssna på alla andra poddar också. Framförallt lyssna på poddarna. Ja. Vad gör du nu för kul? Vi häller lite lillnätan. Det är någon jäkel som har tjatat om det betet på podden. Det är ändå veckans bete, va? Ja. Otippat. Så nu kör jag en liten kombo av den vi fiskade idag och den jag hade kalasfiske på förra veckan. Det blir allt i ett.
Och det där är nättan. Det här är nättan. Och lite hundhårstrån, men de ingår. Det är de bästa betena med hundhår. Ja. Sen tänker jag att för skojs skull så ska vi ta och impregnera de här sen. Ja, med garlicken. Vitlöksmarinaden. Mm, just det. Det tänker jag. Men vi får ju, jag får ju ge er en rundtur i stället som vi har spenderat lite tid här nu då. Här har vi där allting händer. Det är inte stort, men det är litet. Precis. Här är den beryktade snickerboa med världens fetaste backdrop. Ja, alltså för att vara ett litet skjul så är den väggen är ganska fin i alla fall. Alltså jag måste säga att det är en av de fetaste backdropsen. Är det så? Här har vi en annan veckans bete. Magisk liten wobbler. Där hänger en annan jävla liten god grej. Ja. Sjukt kul! Får se om det blir något annat. Annars så syns vi imorgon. En fantastisk dag är slut. Jag ska knoppa in. Klockan är, ja, ni ser ju själva, alldeles mycket. Men det har varit sjukt kul. Vi har spelat in podd. Vi har fiskat. Micke utmanade mig på flugbindning ute vid vattnet, som sagt. Vi fångade gädda båda två. Micke vann. Inte helt otippat. Det var lite det jag trodde att han skulle göra. Men fantastisk dag helt enkelt. Sjukt trevlig familj. Elin och barnen är grymma. Micke, fantastisk människa. Nu ska jag sova. Svintrött. Så att, vi syns imorgon när jag vaknar. Sov så gott. Tja! Morgon. En ny dag, nya möjligheter hos familjen Saikamäki. Lutin tror jag till och med. Vi ska väl käka lite frukost, sen så tänker jag nog att vi ska dra ut med takbåten igen. Försöka klippa lite mer fisk, spela in lite videos. Bara en allmänt jäkligt trevlig och skön dag. Vi får se hur det landar på det, men jag tror att det blir grymt. Nu ska ni få se lite utav behind the scenes hos mannen myten. Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a... Så har vi det här. Jag tänker att vi helt sonika käkar lite frukost. Vänta på Micke, han lämnar barn på fritids, förskola. Och sen syns vi ute på vattnet. Vlogstyle-videon fortsätter. Hoppas att den uppskattas. Jag tycker att det är lite småkul att göra det faktiskt. Vi ser. Vad gör du? Letar upp mina bilnycklar. Som vanligt. Vad gör du då? Nej, jag står och väntar. Helt redo. Jag har lastat båt.
Jag har fixat allt. Till och med låst min bil. Börjat packa Teds grejer. Allt mitt är redo. Men är det någon Ted som är redo? Nej. Nej. Seg. Som kolasnöre. Jo, om du visar var du har dina din pengar gömma först. Sen kan jag skjuta dig. Har du känt i fickorna? Vilka fickor var? Linsskydd. Har du en BB just där? Sötfläsk. Och det är så överexponerat här, jag vet. Det var. Varför fiskar vi inte på? Alltså jag mår fan dåligt. Ändå. Nej, det gör jag inte. Jag mår inte så dåligt så, men... ja, men vi kan säga som så här. Vi har ju... Men vi har inte ens hunnit spela in ett intro. Nej. Och precis kört lite drönare. Vi har kört lite... Vi har gått ut... Vi har åkt ut på sjön för att fiska lite. Lite livefisk. Jag tänkte vi skulle göra det på min kanal idag. Så säger Micke, det här är en bra gös. Och så frågar jag så här, varför fiskar vi inte på den då? Och säger Micke, men det kan väl göra? Det var eran. Nej, 2 meter framför båten. Jag släpper i och så bara... Så nu... Vi var ju ute igår och kastade lite på gösar och då var de inte... På hugget? Nej. Men idag var de på hugget. Och var, det är ju den här... Jag får visa er. Och det är lika bra att ni går in och köper den här direkt igen. Som vanligt i Mickes webbshop. Hans beten funkar ju uppenbarligen. Ibland så. Så här. Toxic Tiger. Ja. Sjukt nice. Siklöjan. Siklöjan. Mycket tjusig. Den här ska vi väga och så idag med i alla fall. Ska vi det? Ja, det ska vi göra. Så jag plockar fram lite grejer. Ja, det gör vi. Så jag låter den rulla där. Så då har du en lilla påse. Alltså. Hur fan, varenda gång jag åker ut med dig så får jag PB. Det är ändå... Tar du väck kameran, vet du? Det är ändå sjukt roligt. Ja, det är det fan. Du, det ska du faktiskt få göra till mig någon gång. En sån mätbräda. En sån här? Nej, en riktig mätbräda. Ja. Du har ju en sån... Du har inte ens satt på dig i flytvästen, gubbe. Nej, fan. Nu så här. Har du också sportfiskarnas mål? Ja, jag måste köpa. Jag har en annan... Den är väl ganska bra, va? Ja, men den är lite otymt. Nu ska vi se. 3,55. 3,55 med vågen. Ja. Med hoven. Med hoven och hoven väger 1,4. Mm. Jag har vägt så många gånger nu. 3,55. Varsågod och sköt din fisk. Tar du en fisk, gubbe? 3,55 med hoven och hoven väger 1,4. Nu har du det samlat i mikrofonen. Ja, just det. Ja, just det. Det kan vara lite tjusigare, men... Typ. Ja, 61. Du, han är ju för fan 62. Men en fin gös. Återigen ett PB, nu är jag ute med Micke.
Riktigt juicy. Så är det. Nu ska jag göra en sån riktig gös-release då. Ja, gör det. Bra jobbat och grattis. Tack. Fan vad kul. Ska vi ta en sån lite större då? Ja, det kan väl göra. De verkar vara på hugget då i alla fall. Ja. Se ifall vi har någon på samma ankring. Där är det en fisk. Där går han tillbaka. Jajamän. Nu ska vi se. Men det är sådana man åker ut med livegivare nu. Ja. Man bara hovar upp fisken. Man bara släger upp fisken, va? Coolt. Hur fan vad roligt. Grejen är att Ted han har precis landat sin drönare för vi filmade lite montage och sådär. Och så sa jag, åh där står en fisk. Ja, där står en fisk. Så nu fiskar vi på riktigt då. Ja, nu kör vi inget låtsasfiske längre. Game on. Nej. Oh. Du, Jävelberg. Ja du, jag såg den där. Tar du manjana nu? Ja, ja. Nu tar du det jävligt manjana. Ja, men jag tar det. Jag undrar vad det är. Jag tror det är en stor jävla gädda. Riktigt stor. Elmotorn är avstängd också. Så. Är du med? Jajamän. Jävlar. Nej. Ja. Jag lägger undan kameran. Alltså. Vet du hur jävla tunt havs jag har eller? Ja, jo, jag vet det. Jag såg den jävlen på liven och bara... Jag plockade till och med fram gäddspöet för att ta den. Fy fan! Det är en tjockis. Då har du laggat hit din kamera istället. Laggat hit han. Jag mår dåligt. Jag kände att en kamera måste upp. Jag tar min, den är nära. Alltså... Nu har vi räckat. Hur känns det, big man? Nej, jag vet inte hur det känns. Alltså jag kastade ut och så... Det är alltså en lönnskalle och en liten kräfta, va? Ja. Jag vet inte hur man ställer isen och grejer. Snurrar man? Ja. Nej. Jo, där. Det blir bättre. Nej. Jag får nog knyta om min tafs, tror jag. Ja, tro med det. Det här var inte alls riktigt meningen. Jag tänkte att jag skulle ta en abborre. Det här är nog PB-gädda, tror jag. Är det? Ja, det tror jag. Ja, gött. Utan ens fundera på det. Fan, vad kul. Ja, men varför inte ta två PB? Vad har du för PB på abborren? Ja, det är ish. Inte så stort. Ska vi ta den också, eller? Ja, det. En PB-hattrick. Alltså... Den här är inte jätteliten. Nej. Nej, nej, nej. Den är så här bred över ryggen. Han är hög också. Han är inte så jävla lång, men han är hög. Den här jäveln. Jag vet inte. Du bara, där borta simmar en biggie. Jag sitter fast i botten. Alltså han är skit... Ja, det är en femma. Sexa, femma. Han är inte så lång. Nej. Han är ganska grov. Ja, han är väldigt grov. Nu ska vi se, har jag ankrat? Ja, det har jag. Så... Micke bara, det är en stor fisk där borta, så tar jag hjälpspöt. Jag bara, lite fast i botten. jag har någonting som såg jag på live när det började. Jag tror det ser vara stora fiskar där borta. Ja, det tror jag med faktiskt. Jag ser någonting på live. Ja, det är coolt. Ska vi ta och... Ja. Vi så här. Ja. Jag lägger den där, så har du med vikt och längd på röst. För det är så, sånt man glömmer bort. Alltså, han är sur. Om man inte ska smita. Han är sur. Han är skitsur.
Är det han som syr då? Jag blir sur, Olle. Här ligger en liten kräfta. Nu ska jag äta. Ja. Du vet att fatta att jag tar dem på en... på en jävla cracking crawl liksom från bogen. Han satt inte jättebra där. Ja, jag tycker han satt jävligt bra. Han var, det var inte risk att bli av med betet i alla fall. Men du, alltså, han är kort, men han är så jävla grov. Jävla huvud. Ja. Sitter som en... Ja. Nu ska vi se. Jag tar den. Så, kan vi få väck spöt? Han måste bara varit ute och spatserat och ville mumsa på en kräftjävel. Ja. Värst är det sjukaste att tapsen är helt... Ja, betet satt ju utanför. Helt perfekt. Nu gör vi så här då. Får vi hoppas att nätet håller. Oh, du, han är tjock som ett jävla as. Ska vi se, han är nollad där. 7,47. Så det är 6, vad blev det? 6,47, vad sa du väl? 6070 gram. 6070 gram, gubben. Ska du slänga upp honom och äta honom, eller ska jag mäta honom åt dig? Jag kan. Ska jag bråka med? Ja, gör det. Det är din fisk. Har du slutat räcka? Nej, den räcker. Jag har ett nytt personbästa. 6 pannor. Alltså, han är... Jag tror knappt han är... Han är låga 80. Låga 80 och 6 pannor. Nej, han är fan 90. Ja, 93. Ja, han var. 90 centimeter? Ja. 93? 93. Har det gött. Du, där. Alltså. Älskar, jag trodde aldrig att de skulle dra av min tv. Jag blev en jävla kräftor. En ledskalle. Hur känns det? Jag orkar inte. Vad är det här för dag? En magisk dag. En fullkomligt magisk dag. Ja, nu vet jag i alla fall vad jag har för PV på gädda. Utan att ens liksom fundera på det. 90 fisk, det är fan sjukt. Mm. En 93 på 6070 gram. Vi bara, han är inte så stor ändå. Nej, jag vet inte, jag trodde han var, alltså låg, han ja. Såg inte så lång ut i hoven, men... Men alltså det här är helt galet. Ska vi försöka ta en gör som är lika lång, eller? Ja, det blir jobbigt. Nej då, det finns här. Men de verkar vara sugna då, eller? Ja, men fan. Det är nordanvind och det är alla motsättningar som finns. Men nej, jag tror vi ska lyckas ganska bra ändå. Är det inte det en fisk så säg? Det är en fisk så säg. Det kan stå bra. Gör du? Oj. Du upp hela båten? Ja. Så. Satan och helvete i pjäxa. Ja, vad säger du, min vän? Ja, du.
Är det trögt då? Nej, det... Jag blankar bara. Så lite sådär halvtjurigt, det är det ju. Helt klart. Men det hör ju till det också. Lille busen. Jag var typ tvungen att slänga kameran. Men... Helt seriöst nu då? Håller du hoven så den inte trillar i? Ja. Oh. Nu har vi lyckats med missionet. Jag fick det hela på film på... Ja, du fick det? Ja. Vad kul! Och... Hur fan vad gött att du lyckades med detta då? Fan, det är spön och grejer överallt. Ingen liten fisk heller. Nej, den är hygglig. Den är mer än hygglig. Nu... Vad i hela fridens namn, gubbe? Ja, nu ska vi se. 6-10. 6-10. Nej, typ 75, 74, 75. Detta som är redig biggie. Riktigt tjusig. Lite mage här med. Sådana goda gösögon också. Ja. Vi släpper han då. Ja. Fan, det här känns jobbigt. Ska vi säga hej då till mannen, myten, legenden? Hej då, gubben. Tack som fasen för en riktigt, riktigt, riktigt roliga 2 dagar. Ja, det var snabba 2 dagar. Men alldeles för snabba. Men vi har hunnit med mycket. Åh, jävlar. Jag är hemma och vilar nu, tänkte jag. Jag tar en sån här evig gubbvila nu för resten av kvällen. Lyssna på podden om inte den gör det. Det tycker jag. Sen har Tedan precis klippt in en liten snutt från podden. Så att ni får se hur det såg ut när vi stod hemma i Snickerbjörn. Fast ja. Det såg ni också ändå. Ja. Precis. Han gör som han vill. Jag gör som han vill. Grymt. Ja. Slut på denna vloggen. Kanske blir någonting när jag kommer hem. Vi får se. Men, lite reflektion. Ja, kanske. Vi får se. Det beror lite på. Sen kanske den aldrig kommer ut. Jo, det gör den. Jo, ja. Du, grymt fiskat. Du, tack som fan. Vill ni ha PB på någonting så kontakta den här gubben. Här då. Så jävla kul. Uppskattas stort, kan jag säga. Det har varit mycket roligt. Mycket, mycket roligt. Det lär vi göra om. Vi har redan planer framåt. Det blir spännande. Han ska fiska havsöring på kusten. Det blir kul. Det blir grymt.